This is a public announcement. Mina vänner, det här är säsongsavslutningen för Pants of Gamings första säsong. Ingen fara, jag kommer tillbaka i höst, men jag kommer ha ett litet kort break över sommaren. Jag vill börja med att säga tack, stort tack till alla er som har tittat på mina videor och som har uppskattat det jag gör, och jag vill tacka bara. Tack, tack. Varför, undrar ni? Varför ska jag ha ett break? Jo, det är så här att jag har gått och blivit pappa. Nej, ja, jag vet. Tack. Nej, det är lugnt. Det känns såklart väldigt stort för mig, och därför vill jag spendera så mycket tid som möjligt med min son och med min fru. Men, ta det bara lugnt. Jag ska ge er tre riktigt bra speltips. Summer Edition. Tips nummer ett är att spela bärbart. Jag menar, den här gamla trotjänaren har jag spelat mycket på nu de senaste dagarna. Och just nu spelar jag Warriorland. Jag är nästan klar med det. Jag ska spela Link's Awakening för typ så här 50-11 gången. 3DSen kommer också gå varm. Jag tänkte spela A Link Between Worlds för andra gången. Super Metroid har jag på denna. Just det. Så att, bärbart. Switchen, hallå. Jag ska inte glömma Switchen, den står här bak. Den kan man spela på i sommar. Tips nummer två på bra sommarspel är Donkey Kong Country. Alltså, jag älskar det här spelet och det är ett jättebra spel. Det är någonting med djungel som känns lite sommar. Jag gillar att spela detta på sommaren. Dessutom finns ju den nya Tropical Freeze, eller nygamla Tropical Freeze just nu till Switch. Så att sätta ihop ett och två så blir det jättebra. Tips nummer tre, det är att spela PS4 via Remote Play. Och om ni inte vet vad Remote Play är, så är det att man kan ladda ner en liten app på sin dator, sitta och spela PS4 från sin dator ute i solen. Perfekt. Man kan göra det via Vitan också, men jag vet, vem har en Vita? Förlåt. Jag tycker det är helt underbart att kunna sitta ute på balkongen och spela lite God of War, eller Mad Max har jag spelat nu senaste tiden, på min dator. Det blir ju inte lika bra som att sitta vid TV:n, såklart inte. Men det är ändå ganska nice att bara kunna sitta ute och spela. Så hett tips för sommaren. Och med det, mina vänner, är vi färdiga för den här säsongen. Jag vill än en gång tacka er så mycket för att ni har kollat på den här videon, på alla andra videor. Jag vill såklart jättegärna att ni skriver till mig. Skriv en kommentar om vad jag ska göra nästa säsong. Ska jag göra fler arga rants? Ska jag göra fler recensioner? Mer sentipartigt videor? Skriv till mig så jag vet vad ni vill ha, så ska jag göra allt i min makt för att göra det. Och som vanligt vet ni, prenumerera, gilla, dela, allt vad ni kan, så ses vi till hösten. Ha det bra nu, ha en underbar sommar. Ha det gott, hej!